Nej! Om jag dör nu så är det mitt fel. 1200 gummistundar. Ah! Joel är tillbaka! Hej! Semestern är över. Men tyvärr så har Emil lämnat oss. Han är på! Han tar en liten drink. Och han dansar lite... Samba? Lite. Simmar runt lite i hav. Det är ju bara bra att ta semester ibland. Ja, det är skönt att man måste koppla av, man måste släppa jobbet. Så om man jobbar för mycket så kan man minnas att man inte är galen. Precis, Victor. Och det för mig vidare till min nästa fråga. Varför har inte du tagit semester än? Istället för semester så kan jag kanske testa ifall det går att bygga en studsmatta utav gummistundar. Det är en fråga som många vill veta. Nej, jag sätter mig i foten här nu. Det låter både farligt och jobbigt. Tror du inte det är bara billigare att köpa en vanlig studsmatta, en liten än? Sådär. Nej, alltså vadå, trä skit billigare. Gummistundar skit billigare. Det här kommer vara billigare och det kommer vara bättre. Ja, men jag tar över det nu och så går du på semester. Ja, men du tar över innehållet så går jag och bygger en studsmatta utav gummistundar. Absolut! Häng med mig så bygger vi en studsmatta utav gummistundar. Var är nu, Viktor? Nu är vi då på Bauhaus och vi har köpt allt som vi tror att vi kommer behöva för att bygga den här studsmattan. Vi har köpt massa sådana plank, sådana här 8 cm × 8 cm. Skruvar, jag har ingen aning om sådär, ifall det här kommer, alltså, ifall det kommer funka ihop liksom. Det är bara höftning alltså. Det här är min plan, Att man tar så här och så sätter man upp den så. Och sen en sån här skruv. Så här. Vinkeljärn som sitter så här. Så gör fast den där och där. Så då bara håller den fast. Men sen också måste vi ha ben som det här. Och det kommer hålla din vikt när du väl... Jag har ingen aning när det kommer hålla. Jag kan inte det här med trä. Så, nu är vi klara på Big Max! Det är inte Big Max. Då är vi klara på... Bauhaus! Vi har köpt skruv, trä och vinkeljärn och gummisnoddar. Så det här kostar 500 spänn. Så jag tror faktiskt att det är lite billigare än en vanlig studsmatta. Den är nog inte lika säker som en vanlig studsmatta. Och det är inte säkert att den funkar som en vanlig studsmatta. Nu ska jag hem med det här och jag har ingen bil. Så att det blir lokaltrafik. Jag älskar lokaltrafik. Det är bra att köpa grejerna. Här är allt. 4 stycken plankor. Bam, bam, bam. 4 stycken ben. Brr. Gummisnoddar. Pow, pow. Pow. Skruv. Brr. Och sen sist men inte minst, kakor för att hålla energin uppe. Jag rekommenderar ingen att göra det här hemma. Låt mig testa det här bara. För ifall jag dör nu så är det mitt fel. Jag kan inte det här. Jag gick träslid när jag var typ 8 år. Sen har jag gått träslid sedan dess. Och en sak till som var skitirriterande. Allt det här materialet kostar typ 500 spänn. Och så jag hittade en studsmatta för typ 200 spänn på tåget på vägen hem. Så att det här är inte ens billigare liksom. Okej, det är bara att börja bygga då. Någonting är snett. Så. Sådär. Det här är då ramen till studsmattan. Det är här man ska hoppa sen. Fan, är det första jag ska göra? Jag ska försöka skruva upp det här nu. Det kommer gå jättebra. För jag kan verkligen det här med... Vad var det? Ingenting. Bara en fluga. Okej, jag är inte galen. Varför filmar du det här? Det här är inte tecken på att jag är galen. Det här är tecken på min kreativitet. Ara, tänk dig ifall det är så här. Shit, jag är ute i skogen. Jag har lite plankor, jag har lite vinkeljärn och jag har massa gummisnoddar. Och du vill hoppa studsmatta. Det här behövs! Det här videon behövs! Det var inte bara så att du tänkte att vi behöver content. Vad ska jag göra? Göra en... Nej! Studsmatta. Nej, det var inte alls så. Åh, gud! Det är dags att bygga studsmatta! Det första jag ska säga är att testa ifall man kan skruva fast. För det här är egentligen så här man ska borra betong med den här. Men funkar att skruva med den? Låt oss ha titt. Fel munstycke. Sådär! Nej, inte okej, men vi får skruva för hand. Ja, vi försöker det. Vi kommer fram till att det är omöjligt att skruva med den här. Ifall det är någon i kommentarerna som säger att visst går att skruva med den här och att jag gör fel, tro inte på dem. The last skruv! Ara får äran att skruva. Ja!
dags för oss att sätta på gummisnoddarna på vår studsmatta. Det här är 1200 gummisnoddar. Första gummisnodden, här kör vi. Nej! Nej, det gick sönder! Det kan vi lösa egentligen, om vi sågar den mindre. Vi har insett att vi har gjort vår ram för stor. Den är 5 cm för stor. Vi hittar gummisnoddar som har längst diameter och det är som, det finns inget ställe i stan som har större gummisnoddar. Så tidsmässigt det bästa vi kan göra det är att skruva upp allt. Ni säger tidsmässigt det bästa ni kan göra just nu är att ge upp. Nej. Nej. Vi har lagt ner för mycket tid, vi kan inte backa nu. Det går ju, det är för mycket pride i det här. Vänta, först måste bli lite glad. Åh. Dags att montera isär det vi har byggt ihop. Fan vad kul! Måste hitta ett annat munstycke. Alltså seriöst! Det kunde gått så fort! Ja, nej. Försök två på gummisnoddarna. Det här går ju. Vi kanske håller så här, det är så enklare. Ja, det här är inga problem. Together, they get the job done. Så, nu har vi kommit en bit på vägen. Ingen gummisnodd har gått sönder här. Yes, sista förpackningen. Travis and Spud playing together like good friends should. Fuck. Jag var så bekväm med det här. Jag tänkte att ingen går sönder ju. Alltså nu är jag rädd ju. Så. Sista gummisnoddan. 1200 gummisnoddar minst. Där. Vår studsmatta är nästan klar. Nu ska vi bara skruva på benen. Nu ser bordet klart ut, men vi gjorde fel. Vi tog fel ben. Okej, då tror vi att vår studsmatta är klar. Alltså den är för hög. Alltså aldrig i mitt liv att jag vågar stå på den här. Vi gör den lite lägre. Ja. Så att nu såg vi av benen. Scoop, knock and dizzy, and roll it too. Åh! Den är klar! Nu är det dags att testa studsmattan. Det är även dags för mig att visa upp mitt mästerverk för Joel. Joel! Du kan komma in. Vill jag se det här verkligen? Kom in. Du kommer bli väldigt imponerad. Okej, du kan titta. Nu! Det är lakan på. Okej, så jag får fortfarande inte se det. Jag förstår inte, jag tror den ska vara rund. Studsmattor är ju runda. Så jag tänkte göra en rund studsmattor, men sen inser jag att de bästa studsmattorna är kvadrater. Ja, det är inte för att det är svårt att göra runt, det är absolut inte därför. Trampoliner är ju fyrkantiga. Ja, precis. Jag vet att det här ska hoppa högt ju. Jag och Ara har lagt ner vår själ i den här, okej? Okay? Så du får inte mobba den. Är den säker, undrar jag. Jag tänker testa den tillsammans nu. Jag presenterar Bouncy Bouncy McCastle! Wow! Fan, jag är imponerad. Det här ser nästan ut som en IKEA-möbel eller någonting. Ja, en IKEA-möbel byggd av 3-åring. Okej, men ska vi testa med någonting då? Jag har lite testsaker här. Och så kakor också. Vi ska ha en trevlig stund här, du och jag. Här har vi lite saker vi kan testa. Ska vi testa att kasta äpplet på den? Alltså jag har inte testat här någonting alls. Okej. Okay. Och ifall det här funkar väl, då lägger vi av med humorn och bara bygger studsmattor. Absolut. Ja. Wow! Jävlar! Wow! Värsta Matrix. Okej, okay. Men jag känner mig fortfarande inte riktigt trygg nog. Vi måste testa med någonting annat. Har vi något större? Vi tar all vår frukt då. All vår frukt. Vi har en citron, ett päron. En banan och en... Okej, vi testar det här då. Ja, och vi kör dem samtidigt. Okej, okay, ganska hårt också. 1, 2, 3. Jävlar! Shit! Ah, ja. Shit, det funkar ju! Jag har byggt en studsmatta! Jag har byggt en studsmatta! Okej, okay, men då är det human drop test nu då. Jag sätter vi på det. Ah. Är den behaglig? Det är väldigt behaglig faktiskt. Ja, men nu får jag prova att sitta. Du jävla, du är ju no mercy. Bra bounce.
Ja, men jag tror att vi är redo att ta det här till nästa steg. Ska vi ta skorna? Ja. Man får inte hoppa med skor på studsmattan. Får man hoppa två på studsmattan? Kanske sen. Okej, du kör. Hoppa då! Han gör det! Det funkar! Han gör det! Det funkar! Vi har Viktor officiellt lyckats! Bort! Nu är det min tur! Ja, det funkar fan bra ju! Det är fan helt sjukt! Ja, okej, nu är jag volt! Oh! Det gick att göra en volt! Ja, Viktor, det var riktigt bra att du inte tog semester. Tre dagar bygger ihop den. Den kostar mer än vad en liten studsmatta kostar att vet du, köpa. Så att producera en egen kostar mer. Det tar längre tid. Det tar längre tid. Och den är ju... sämre. Den är ju inte lika bra. Vad gör du nu? Vad gör du nu? Nu är det dags att testa, Leo. Tidens max. Ska du ha sönder den? Akt! Det går inte. Du får ta i. Alltså det här är fan starkt alltså. Jävlar, alltså den är fan skitstark. Men... ja, nej men du, ta och spendera din semester här alltså, ska jag fortsätta jobba nu. Jag går nu. Nej. Hej då. Joel, ifall du gillar den här videon och vill att vi ska testa att göra några andra saker, så skriv en kommentar för det ni vill se oss bygga. Och sen kan du också klicka på en till video här och prenumerera här. Och klicka på like ifall du också vill ha studsmatta.